Therese testar 10 olika lifehacks. Och det första lifehacket som jag tänkte testa är det här. Det vill säga, om du har stinkiga skor så kan du tydligen stoppa ner tepåsar och så ska de lukta gott efter det. Så nu sitter jag faktiskt här i min killes skogarderob och ska göra ett litet snifftest för att hitta de skorna som luktar mest svett. Åh gud, åh nej. Jag tror att han använder de här när han gymmar eller någonting, för de här. Wow. Så då tar man bara en tepåse så här och stoppar ner i skon. Så. Vet du ungefär hur skorna doftade innan? Ja, det vet jag. Du kan föreställa dig, har du tränat i de här eller vad har du gjort? Ja, det där, eller både och. De där har varit lite omöjligt. Det där är, jag har gjort mycket konstigt förstås. Ja, okej. Vänta, vad är klockan förresten? För att jag stoppade i de där 15.06. Nu är det 17.05. Oj, om en 2 timmar har tepåsarna legat i då. Då tar vi ut dem. Och så ber jag dig att lukta i skon. Okej. Nej men gud. Det här luktar ändå fräscht.